1106 kita. So, multiple sara in sayuran. So, yung barrier may O. So, harvey. 2 multiple sara may 3x. So, 3 may 4 i parentes. So, yung only multiple sara in 2. Kill 3 do. So, harvey. 6x. O, sen 2 iyan. Negative 4, so harvey negative 8. Dari clark na dan. B. Multiply sara in x. Multiply sara in 5x. Adara na 2 i parentes. So we multiply sara in x of 5x till 5x, so harvey. Mx upphöjt till 2. Och sen vi har addera med 2x. X multiplicerar med 2 är 2x. Och den är klart också. C. Vad säger C? X multiplicerar med x upphöjt till 2 så tar det med 3x i parentes. Så om vi multiplicerar in x till x upphöjt till 2 så får vi x upphöjt till 3. Och vi gör samma sak med x och negativ 3x. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2. Och så vi multiplicerar in det talet utanför parentesen till alla termer innanför parentesen. D då. D ser så här. Vad har vi? 1106. Så har vi 5x. Multiplicerar med 2x upphöjt till 2. Så tar med x och därmed 4. Så har vi. Vi multiplicerar in 5x. Till alla termer så har vi 5x multiplicerar med 2x upphöjt till 2. Det blir 10x upphöjt till 3. Alltså x multiplicerar med x upphöjt till 2 är x upphöjt till 3. Sen har vi 5x multiplicerar med negativ x så har vi negativ 5x upphöjt till 2. Sen har vi 5x adderar med 4 så har vi 20.